Men hallå! Eh, nu ska vi ta och kika på listor och eh, lister är ju en fantastiskt bra datatyp. Dels för att den är smart och trevlig och eh, hanterar sin egen egna allokerade internminne och så vidare. Den har dessutom massvis med funktionalitet, alltså saker som en lista kan göra, saker som jag inte behöver programmera för det är, det är förutbestämt vad en lista kan göra. Jag kan naturligtvis skriva ännu fler saker som en lista kan göra men den uppsättningen prylar man kan be en lista om är ganska gedigen. Jag tänkte vi ska ta och titta på ett exempel. Vi ska ha en en lista med massa siffror och det jag vill ha är att skapa mig en ny lista som bara innehåller unika värden. Alltså, låt oss säga att våran vanliga lista innehåller 1, 2, 3, 2, 3, 4. Så vill jag att den nya listan inte ska innehålla några dubbletter, det vill säga att den ska bara innehålla 1, 2, 3, 4 utan dubbletter. För att göra det så använder vi ganska mycket oss av en funktion som heter Contains. Du kan fråga en lista om den innehåller ett element eller inte. Vi kommer till det om en liten, liten stund. Vi tar och eh, sätter igång med att göra oss en ny lista. Typen som ska lagras i denna lista är int, alltså en lista av heltal. Jag behöver ge den ett namn. Eh, vi kan väl kalla listan för numbers, alltså list innehållande integers. Numbers är lika med new, list av intar och vad ska då den här listan innehålla? Ja, vi får då hitta på lite tal. Sådär, där var vi massa tal och jag kan se att till exempel talet 9 finns med där och det finns med där och talet 7 finns med där och det finns med där. Så den här listan innehåller dubbletter vill jag lova. Okidoki. Nu ska vi då skapa en ny lista och den här nya listan ska bara innehålla unika tal ifrån den här listan. Vi kan göra det på flera olika sätt. Jag väljer att göra det på det sättet att vi gör en ny tom lista och den här nya tomma listan ser vi till att lägga till ifrån. Vi mer eller mindre kopierar den här listan till den nya listan. Men före vi lägger till något i den här nya listan så kollar vi så att det inte redan finns det talet i listan. Det blir tydligt alldeles strax. Jag gör mig i alla fall en list av integers Kallar den för unique Numbers. Mm. Där har jag stavat ungefär rätt till Unique numbers hoppas jag. Och där är då en ny lista av integers. Eftersom den här listan inte innehåller någonting, jag gör det som en tom lista så behöver jag ha med de här eh, tomma parenteserna efteråt. Det kan vara bra att veta. Jag skulle kunna ha med de tomma parenteserna, förlåt, eh, även här också. Men eftersom jag fyller, fyller listan med saker så behöver jag inte ha dem där. Så vi gör en lista med numbers. Innehåller massa tal och jag gör en lista unique numbers som är tom. Det jag nu vill göra är att kopiera över alla siffror i den här men inte exakt alla. Jag vill bara kopiera över de som inte finns redan nu. Så jag besöker varje sak som finns i den här listan. <hör> plockar ut nummer efter nummer i den här listan av numbers. Och vad vill jag då göra? Jo, om vi till exempel säger UniqueNumbers.add och lägger till den som vi tittar på för tillfället. Vad händer då? Jo, då gör vi en kopia av den listan till den Unique Numbers-listan. Vi går igenom alla nummer i originallistan och kopierar över dem. Riktigt så vill vi inte göra. Vi vill bara lägga till saker som inte redan finns i den här listan. Så det vi gör är att vi kollar med en if-sats om det här talet finns eller inte. Om det här inte finns då ska vi lägga till det. Så unique numbers .contains, som den funktionen heter som vi använder oss av. Namn. Så om vi går igenom alla tal i listan. Om det här talet som vi kollar på för tillfälle inte, nu ska vi se där, inte containar i den här unika tal. Då ska vi lägga till numret till listan. Den här raden är den som kan vara lite krånglig men tänk som så att vi går igenom originallistan, numbers. För alla siffror som ligger i numbers listan kollar vi. Finns det där talet namn i listan över unika tal? I sådana fall så skippar vi den. Om däremot talet inte finns Alltså icke finns. Icke-tecknet är den som gör hela grejen här. Om talet icke finns i Unique numbers, då lägger vi till det. Så, med det där så har vi gått igenom hela listan och vi kan väl ta och skriva ut listan. Eh, vi kan skriva ut listan både före och efter tänker jag. Vi börjar och skriva ut listan före. For each. Int. Nam. In numbers. Och det vi gör är att vi skriver ut med konsol... Kon, right och skriver ut siffran som vi har. Siffra, kolon och vilken siffra det är. Siffran som vi vill skriva ut är ju den som heter NUM. Sådär. Så den första for each loopen skriver ut siffran som vi har framför oss för tillfället. Det här kommer att bli en ganska lång lista. Jag vill att vi ska skriva ut på det andra sättet med hjälp av string.join listan efteråt också så vi kan se utskriften av listan på två olika sätt. Jag säger konsol Right line Och det jag vill skriva ut är min lista. Så jag skriver eh, listan. Och vad innehåller då listan? Den behöver vi inte här förresten. Listan innehåller, jajamän, jag använder string.join för att skriva ut listan. Den vill veta två saker. Den vill veta vilken lista är det vi ska skriva ut, Unique numbers. Och den andra grejen den vill veta, vilken separator ska vi använda mellan de olika delarna i listan. Så vi tar och kör det här. Vi kommer först att skriva ut alla siffror, en ganska rejäl lista. Eh, en sak per rad, det blir många rader. Och därefter så tar vi och plockar över bara de unika talen och skriver ut den listan på ett lite smidigare sätt. Vi tar och kör det där. Så, här har vi då skrivit ut, först och främst, alla saker som fanns i listan. så där. Och sedan så har vi då plockat ut de unika sakerna och så tar vi och skriver ut det där. Så där har vi den unika listan. Vi skulle kunna ta och sortera den här listan också som är unik. Det blir lite tydligare att se sig på. Om vi säger unique numbers.sort så kommer vi helt enkelt att sortera listan och sort är väl ytterligare en sak som vi kan göra. Så det vi har gjort på den här listan nu är, add för att lägga till saker, contains för att fråga om saker finns och sort för att be listan att sortera sig. Vi tar och skriver ut det där en sista gång och kikar på vad som händer. Så här har vi listan över massvis med olika saker. Och sen så sorterar vi listan och skriver ut den med hjälp av string.join. Och här ser vi att den här nya listan bara innehåller unika saker. Unika siffror är det enda som finns i den där listan. Och eh, precis det där var det som jag hade hoppats på att åstadkomma. Och så blev det det. Tack,